Välkomna allihopa till detta seminarium om vetenskap, teknologi och mänsklighetens framtid. Jag heter Gustav Alinius, jag är vd för Institutet för framtidsstudier. Och detta är ett samarrangemang mellan institutet och Fri Tanke förlag. Det stämmer bra. Christer Sturmark heter jag, förlagschef på Fri Tanke förlag. Och vi arrangerar detta tillsammans. Och Gustav och jag kommer att vara moderatorer för den paneldebatt som följer efter föredraget. Varsågod Olle. Tack så mycket. Så titeln på föredraget är då den svenska översättningen av undertiteln på boken som heter Here Be Dragons, Science, Technology and the Future of Humanity. Here Be Dragons är ju ett uttryck som jag brukar säga att det är hämtat då från medeltida kartor, men det kanske i högre grad är hämtat från spelvärldens föreställning om medeltida kartor, där man märkte ut okända, outforskade områden med bilder på monster och drakar och så vidare. Och så ibland då texten Here Be Dragons för att varna vad som kan tänkas finnas där ute. Och det här använder jag då som en metafor för de eventuella farligheter som kan finnas i det abstrakta landskap av teknologiska möjligheter som vi har framför oss. Alltså vad som kan hända i kölvatten av en teknikutveckling som vi inte riktigt vet vart den leder. Boken har fått ganska bra initial mottagning. Recenserad i både New Scientist och Financial Times och dessutom ganska positivt i New Scientist. Så jag nöjer mig med att peka här på de två avslutande orden som räcker för att jag ska känna mig otroligt nöjd med. Essential provocation. Vem kan be om mer av en recensent? Och i Financial Times så heter det så här: There is no denying, citerar mig då, that advances in science and technology have brought us prosperity and improved our lives tremendously, but there is a flip side. Some of the advances that may lie ahead of us can actually make us worse off, a lot worse. Och det är den här dikotomin då som präglar hela diskussionen i boken. Chapter by chapter he then details some of the ways in which things could go badly wrong, from out of control artificial superintelligence to the risks of trying to re-engineer the planet. Och kapitlen, jag ska ge er innehållsförteckningen här. Och bara lite hastigt tala om då vad jag gör i boken. Så det inledande kapitlet, Science for Good and Science for Bad, lite grann formulerar problemet och behovet av att agera med högre grad av förutseende än vad vi gör idag. Jag liknar dagens situation med att springa rakt fram så fort vi kan med bindel för ögonen i ett minfält. Och då menar jag att det förhållningssättet kan förbättras då. Sen kommer då i kapitel efter kapitel olika problem och teknologiområden. I kapitel 2, Our Planet and Its Biosphere, ligger största tonvikten på klimatfrågan. Och där ägnar jag ganska mycket krut åt så kallad geoengineering. Olika förslag om att artificiellt, avsiktligt omstöpa klimatet på vår planet. Väldigt farliga saker. Kapitel 3 så ändrar vi fokus från omstöpandet av planeten till omstöpandet av själva människan. Det vill säga olika idéer om att förbättra vår kognitiva förmåga och mänskliga naturen och så vidare. Frågetecknet här är väldigt avsiktligt, för jag tycker det är väldigt viktigt att ställa sig den här frågan. Är de här sakerna vi vill göra med mänskliga naturen verkligen alldeles säkert att betrakta som förbättringar? Det kan hända att svaret är ja i många fall, men frågan bör ställas. Kapitel 4, Computer Revolution. Där börjar jag lite historiskt med Alan Turing och fortsätter fram till våran tid och vidare in i en framtid där vi eventuellt kan hamna i någonting som kallas för singulariteten eller intelligensexplosionen, som bland annat då leder till att vi får maskiner som övertar människans roll som de smartaste varelserna på den här planeten. En viktig fråga i det sammanhanget är: kan vi räkna med att behålla kontrollen själva i ett sånt läge? Och den frågan kan i stort sett besvaras nekande. Det är i alla fall det jag gör i boken. Kapitel 5 om nanoteknologi
Och den revolutionerande verkan den kan ha på hela tillverkningsindustrin och i förlängningen våra liv. Kapitel 6 ser lite udda ut och att det ligger så långt in i boken då. What is science? Jag har fått frågan mer än en gång. Borde inte det ha legat först i boken då innan jag diskuterar alla de här vetenskapsområdena? Och svaret är att det var, hade jag initialt planerat att göra. Men allt eftersom jag arbetade med boken så insåg jag att jag förlorar för mycket momentum genom att lägga det kapitel tidigt. Så att jag har lagt det så sent som möjligt för att så tidigt som möjligt i boken komma in på de konkreta problemställningarna. Men jag kunde inte lägga det längre fram i boken än kapitel 6, för sen behövs det kapitlet för de återstående kapitlen. Kapitel 7 handlar om ett filosofiskt argument som jag helst skulle vilja utrota, som heter domedagsargumentet. Jag tror att det är felaktigt, men det har varit ganska inflytelserikt i futurologisk filosofisk debatt. Och därför så kände jag att jag var tvungen att ganska noggrant förklara varför jag menar att det är felaktigt. Argumentet är, det är ett abstrakt argument som säger sig visa att vi står troligtvis inför en nära förestående domedag. Argumentet är alltså fel, så där kan läsaren dra en lättande suck, men det blir en väldigt kort respit. Därför att i kapitel 8 med rubriken Doomsday Nevertheless frågetecken så kommer jag in på de mycket mer konkreta farhågor som finns om konkreta mekanismer som skulle kunna leda till mänsklighetens undergång. Kapitel 9 om stora planer för rymdkolonisering. Och den faktiskt relaterade frågan som bär benämningen Fermis paradox. Och som är helt enkelt frågan, varför har vi ännu inte sett några tecken på utomjordiska civilisationer? Det visar sig att den frågan kopplar på ett nära sätt till stora frågor om mänsklighetens framtid. Sen knyter jag ihop allt sammans i ett avslutningskapitel som jag döpt till What do we want and what should we do? Där jag betonar den här distinktionen mellan å ena sidan fakta och vetenskapliga resultat och å andra sidan vad vi vill göra och vad vi bör göra och vad som har ett positivt värde och så vidare. Och jag menar att vad vi än kommer fram till vetenskapligt i fråga om olika teknologiers potential och så vidare så har vi ändå till slut ett val om vad för slags värld vi vill leva i, och det måste påverka hur vi sen agerar. Så det var väldigt, väldigt kort bokens innehåll. Och nu ska jag visa några bilder här som ska illustrera då den här dikotomin mellan vad jag menar är å ena sidan då möjligheten till den fantastiska potential som framtida teknikutveckling har för att skänka oss mänsklig välfärd och alla möjliga sköna frukter. Den bilden vill jag börja med. Det här är en interiör till en jättelik rymdstation av det slag som benämns O'Neill-cylinder. Så att det här är ett cylindriskt innandöme med en diameter på kanske 1 eller 2 mil. Och hela rymdstationen roterar för att på så vis skapa artificiell gravitation. Här ser vi fantastisk arkitektur och vi ser att de här människorna har ytterst god klädsmak i framtiden. Så det här är ett positivt framtidsscenario. Jag vill ge ett par citat av två olika författare som har haft stort inflytande på vad jag skriver i boken om andra goda saker då. Det ena är från Eric Drexler som är den stora propagandisten för avancerad nanoteknik och speciellt den teknologi som han kallar för atomically precise manufacturing, som är ett slags gränsteknologi för 3D-printing där man gör det på så fin nivå så att man kan precisera atom för atom hur någonting ser ut och hur ett föremål är uppbyggt. Och det menar Drexler då att när vi väl har fått igång det här så kommer vi att kunna utföra all produktion på det sättet. När man vill ha en smörgås så laddar man ner en fil som preciserar hur en smörgås är uppbyggt och så matar man bara in det i sin atomically precise 3D-printer och så får man sin smörgås. Likadant om man vill ha en joggingsko eller vad som helst. Så här skriver Drexler: imagine what the world might be like if we were really good at making things, better things, cleanly, inexpensively and on a global scale. What if ultra-efficient solar arrays cost no more to make than cardboard and aluminum foil and laptop computers cost about the same?
now add ultra-efficient vehicles, lighting, and the entire behind-the-scenes infrastructure of an industrial civilization, all made at low cost and delivered and operated with a zero carbon footprint. If we were that good at making things, the global prospect would be not scarcity, but unprecedented abundance, radical, transformative, and sustainable abundance. We would be able to produce radically more of what people want and at a radically lower cost, in every sense of the word, both economic and environmental. Det här är en mycket positiv framtidsutsikt. Nick Bostrom, när han skriver om vart transhumanismen kan leda, är lika positiv, men går i en annan riktning. Så visionen här, som han målar upp i en uppsats från 2008. You have just celebrated your 170th birthday and you feel stronger than ever. Each day is a joy. You have invented entire new art forms which exploit the new kinds of cognitive capacities and sensibilities you have developed. You are communicating with your contemporaries using a language that has grown out of English over the past century and that has a vocabulary and expressive power that enables you to share and discuss thoughts and feelings that unaugmented humans could not even think of experience. Och sen fortsätter han med att förklara hur vi då inte bara har blivit mer intelligenta utan också mer vår moral har tagit stora steg framåt. Och så avslutar han med att things are getting better but already each day is fantastic. Så det här är lite av den positiva sidan. Å andra sidan skulle framtiden kunna se ut på det här viset. Det finns olika risker varav globalt kärnvapenkrig är den som vi har levt mest med längst och den mest kända som helt enkelt skulle kunna göra slut på mänskligheten. I kapitel 8 i boken så går jag igenom lite systematiskt. Det är inte något anspråk på att vara en uttömmande lista, för det kan naturligtvis finnas andra faror som vi inte känner till ännu idag, men 13 existentiella risker mot mänskligheten. Med existentiella risker mot mänskligheten menar jag risker för att helt enkelt göra slut på alltihopa. Ett tillräckligt stort asteroidnedslag kan åstadkomma detta. Det finns andra astronomiska fenomen, supernovor och gammastrålningsutbrott på tillräckligt nära håll kan förgöra inte bara mänskligheten utan hela biosfären. I det riktigt långa perspektivet så kommer solen att bli en fara mot vår nuvarande existens. Den kommer själv att bli en röd jätte och eventuellt till och med sluka själva jorden. Men långt innan dess så kommer det bli för varmt här för att kunna finnas. Men det är inget problem inom ett perspektiv av 100 miljoner år eller så. Sen kan det börja bli successivt svårare och svårare. Men inget akut alltså. Supervulkaner är lite grann som asteroider. De kommer då och då förhistoriskt. Och de kommer i alla möjliga storlekar. Och blir de tillräckligt allvarliga så blir det illa då. Den femte risken jag nämner är naturliga pandemier. Epidemier som har sitt ursprung i naturen och sprider sig över jorden, en tillräckligt allvarlig sådan kan göra slut på oss. Sen har vi det här lite exotiska problemet, den sjätte här, med folkmord utövat av utomjordingar. Och jag tar upp den därför att det faktiskt är någonting som, det har med Fermis paradox att göra, det är någonting som är svårt att utesluta. Vad som är väldigt, väldigt otroligt, det är att vi skulle råka ut för just vid det här tillfället, det här århundradet eller så i historien. Att de skulle komma hit för att de är intresserade av våra naturresurser eller så. Därför att det skulle kräva en sån otrolig koincidens, tillfällighet. Att det skulle ske just när vi själva har tagit steget ut i rymdåldern eller så. Varför kom de inte 100 miljoner år tidigare eller en miljard år tidigare? Så där. Men vad som är mer rimligt att faktiskt tänka sig, det är att de slår till mot oss som en preemptive strike. De upptäcker att här har en civilisation kommit att födas som har potential att bli ett hot mot oss. Och då är det bättre att slå ner innan den har vuxit sig så stor. Det är faktiskt någonting som är värt att överväga om det här kan hända. Så det här är risker utifrån. Sen har vi de från oss själva då. Kärnvapenkrig som jag nämnde. Antropogen global uppvärmning är väl det näst mest kända exemplet. Det verkar som att det här är, alltså det är mycket osannolikt att den globala uppvärmningen går så långt så att den i sig leder till mänsklighetens undergång. Men vad som kan hända är att den skapar tillräckligt stora konsekvenser
på stora delar av världen så att det skapar en social oro som i sin tur leder till krig och undergång. Och det gäller alla de här riskerna att de kan förstärkas av den sortens sociala mekanismer. Punkt 9 på listan, AI-apokalyps, robotuppror, det som vi har sett i filmer som Terminator och så vidare. Vad händer om vi inte längre är de smartaste på planeten? Och då hänger naturligtvis allt sammans på vad maskinerna själva har för motivationssystem och så vidare. Grey Goo nummer 10, det är om nanoteknologin går överstyr. Det är nämligen så här att ska man producera saker med hjälp av nanorobotar så behöver man så många nanorobotar att, alltså det handlar om triljoner och mer, att det enda sättet att kunna tillverka dem utan att det tar orimligt lång tid är att bygga in en självreproduktionsmekanism. Och om den blir för bra så finns det idéer om scenarier då där det här leder till att de här nanorobotarna helt enkelt äter upp hela biosfären på, ja, inom loppet av veckor eller så. Det finns argument för emot om det här kan hända. Nanoteknologi leder till andra sorters risker också. Jag sa att man hemma med hjälp av en datafil och sin 3D-printer kan printa en smörgås eller en joggingsko. Men man kan också naturligtvis då med samma generella teknologi printa vapen. Så att det här kan bli en destabiliserande faktor militärt och med terrorism och så. Det blir mycket farligt. Och sen som ett komplement till de naturliga pandemierna som jag nämnde på förra bilden så har vi pandemier från artificiella smitten, laboratorieskapade smittämnen. Jag tror att det är ett kort perspektiv här, 10-20 år, så det är kanske en av de absolut allvarligaste riskerna. Sen har vi återigen sist på listan då en ganska exotisk sak, nämligen fysikaliska experiment som har gått överstyr. Kan det hända att partikelacceleratorerna i CERN och på andra ställen skulle kunna skapa till exempel svart hål eller någon instabilitet i naturens vakuum som sprider sig och kanske i värsta fall förintar hela rumtiden? Troligtvis inte, men återigen är det här en sån sak som vi måste ha upp på bordet och tänka igenom noga eftersom konsekvenserna är så stora. Ja, när det nu finns så stora positiva möjligheter och lika stora katastrofrisker så reser sig frågan då, hur bör vi agera för att förbättra våra chanser och skörda de stora frukterna av framtida teknikutveckling samtidigt som vi minimerar katastrofriskerna? Det är där jag menar att vi idag tänker för lite och vi kan förbättra det här tänkandet på många nivåer och jag ska börja konkret på en plats där jag har lite personlig erfarenhet. För jag har då suttit under 6 år som ledamot i ämnesrådet för natur- och teknikvetenskap inom vetenskapsrådet VR som är den största forskningsfinansiären i Sverige. Och jag har då under de här åren blivit allt mer övertygad om att den medelfördelningspolicy som används där är olämplig och farlig. Och det som jag anser vara olämpligt är den här grundläggande principen som säger att VR fördelar forskningsmedel enbart baserat på forskningens kvalitet. Alltså hur vad forskningen klarar av i termer av att expandera mänsklig kunskap. Utan hänsyn till andra samhälleliga nyttoaspekter. Så nyttan består enbart i att utöka kunskapen. Det här är problematiskt på flera sätt. Ett är att hur jämför man egentligen ett sociologiskt projekt med ett projekt inom partikelfysik? Det är väldigt mycket att jämföra äpplen och päron och svårt att säga vilket som har högre kvalitet än det andra. Men den invändning som jag tycker är ännu mer allvarlig, den har att göra då med att konsekvenserna även, alltså man tänker oftast på positiva konsekvenser utav forskning, men det kan också ske katastrofala negativa konsekvenser. Standardförsvaret för den här principen för fördelning av forskningsmedel
där man inte tar hänsyn till samhälleliga nyttoaspekter, det är att de här nyttoaspekterna, de är givetvis viktiga. Men det är också viktigt med grundforskning, driven av nyfikenhet snarare än praktiska nyttoaspekter. Och de här sakerna är svåra att väga mot varandra, och därför kan det vara rimligt med en arbetsfördelning där vissa forskningsfinansiärer, till exempel VR då, fokuserar på nyfikenhetsdriven grundforskning, medan andra fokuserar på forskning driven av nyttoaspekter. Och det här argumentet skulle jag köpa rakt av om det var så att vi visste att de samhälleliga aspekterna alltid hamnar antingen på noll eller på den positiva sidan, men inte negativt. Men det här verkar inte vara fallet, och jag diskuterar det här ganska noggrant på många specifika områden i min bok. Och jag anser att ingen forskningsfinansiär gör moraliskt rätt i att stödja forskning vars potential att skapa katastrof inte uppväcks av dess potential att göra världen bättre. Så att om man i den analysen hamnar på den negativa sidan, då ska den här forskningen inte göras. Och ingen kan ta på sig ansvaret att göra forskningen eller att finansiera forskningen eller på annat sätt gynna sån forskning. Ja, då kommer frågan då, vilka forskningsinriktningar landar på den positiva sidan i en korrekt genomförd sån kalkyl? Och vilka landar på den negativa sidan? Vi vet inga bestämda svar om det. Jättesvår fråga. Men kunskapsläget är faktiskt inte heller noll. Jag anser att det är två saker vi behöver göra här. För det första så behöver vi förbättra kunskapsläget om vilka framtida vetenskapliga och tekniska framsteg som kan väntas leda till. Om vad olika framtida såna här framsteg kan väntas leda till. Blir det katastrof eller blir det mänsklig välgång och lycka? Så en förbättring av kunskapsläget samt en sammanställning av den lilla kunskap som vi faktiskt har idag, inklusive de bästa skattningar av vart det hela kan landa. Så det här är som en guide till de beslut vi fattar idag, och det här är mer för som en guide till beslut vi tar i framtiden. Man kan se min bok som ett litet bidrag till B, men det är helt otillräckligt. En ensam författare kan inte på 288 sidor utröna det här ämnet i botten, utan här behövs det större tag. Jag har föreslagit statliga utredningar och så, utan att det har hänt ännu, men det kanske kommer. Ja, så hittills har jag då betonat forskningsfinansiärer och deras roll, moraliska roll. Men det här ska inte tolkas som att jag anser att de bär hela ansvaret för att förhindra forskning med katastrofala konsekvenser. Ett lika tungt ansvar vilar på rad andra intressenter. Forskarna själva, universitet och företag, politiker och vanliga samhällsmedborgare. Jag vill nämna ett initiativ som kommer från forskarhåll som jag stödjer. Det är ett öppet brev som formulerades i somras och som har fått 16 000 undertecknanden från forskare inom artificiell intelligens, robotik och närliggande områden, som handlar om att vi inte bör satsa på forskning om automatisering av militära robotar, alltså att skapa autonoma robotvapen. I brevet så kan vi läsa följande. If any major military power pushes ahead with artificial intelligence weapon development, a global arms race is virtually inevitable, and the end point of this technological trajectory is obvious. Autonomous weapons will become the Kalashnikovs of tomorrow. Unlike nuclear weapons, they require no costly or hard to obtain raw materials, so they will become ubiquitous and cheap for all significant military powers to mass produce. It will only be a matter of time until they appear on the black market and in the hands of terrorists, dictators wishing to better control their populace, warlords wishing to perpetrate ethnic cleansing, and so on. Autonomous weapons are ideal for tasks such as assassinations, destabilizing nations, subduing populations, and selectively killing a particular ethnic group. We therefore believe, och här kommer då ett av de största understatements jag någonsin har sett. We therefore believe that a military AI arms race would not be beneficial for humanity. Det finns forskare som inte undertecknar det här. Det här är datalogen Patrick Doherty vid Linköpings universitet, som i augusti höll ett föredrag där jag var närvarande. Mycket fascinerande. Han sitter här med en av sina drönare som de utvecklar då, inte för militära syften, utan det handlar om lantmäteri. Väldigt, väldigt coola grejer. Han säger så här: I haven't signed the letter because there are no good or evil technologies. There are only good or evil uses of them. Det är en fantastiskt effektiv one-liner, men
tänker man efter på konsekvenserna av det här förhållningssättet så är det katastrofalt dumt. Vad Patrick Doherty försöker göra här är att ställa sig utanför det moraliska spelet och utanför moraliska överväganden. Säga, jag gör det jag gör och sen så får omvärlden använda det hur man vill. Jag menar att varje aktör här är skyldig att fundera på konsekvenserna av sitt eget agerande. Och om jag eller Doherty eller någon annan utvecklar en teknologi som gör att det blir väldigt lätt för terrorister att ta upp den här teknologin och orsaka massförödelse, så bör man ta med det här i sin beräkning om huruvida man bör göra den här utvecklingen och forskningen eller inte. Doherty tycker att han kan strunta i det. Jag tycker det är en mycket oroväckande inställning. Och den sortens inställning hos forskare får man vilja problematisera den här klämkäcka trosvisheten. Som, det här är en bok som inte har kommit än, men som jag hittade på Gustavs kontor för ett par timmar sedan. Med en rad prominenta svenska författare, varav flera sitter här i publiken. Det hotade universitetet. Så här står det i baksidestext eller om det är annat marknadsföringsmaterial. Akademins framgång har dock inte vilat på en demokratisk politisk logik som genomsyrar dagens samhälle, utan på en parallell och alldeles egen verklighet där forskare i sitt sökande har drivits av sitt engagemang och sin nyfikenhet. Och sen kommer det här då. När denna anda får råda inom vetenskapen blir det också bra för samhället i stort. Ja, det kanske det blir, men det kan också eventuellt leda till katastrof. Vi behöver ha det i åtanke när vi väljer vad vi ska göra. Och när vi har forskare som till exempel Patrick Doherty som slår ifrån sig den här moraliska problematiken, så blir i alla fall jag orolig och tycker att man kan inte släppa forskningen helt fri. Här är ett annat exempel. Och det här är ur en artikel i The New Yorker i november förra året som handlade om Bostrom som jag nämnde tidigare. Och reporten då har följt med Nick Bostrom under några veckors tid, bland annat på en konferens, och så berättar han så här. The keynote speaker at the conference was Geoffrey Hinton, who for decades has been a central figure in developing deep learning, som är det hetaste inom AI-teknologi. As the conference wound down, I spotted him chatting with Nick Bostrom. Hinton was saying that he did not expect AI to be achieved for decades, no sooner than 2070, he said. I'm in the camp of the hopeless. Och då frågar Bostrom, is in that you think it will not be a cause for good? Hinton svarar, I think political systems will use it to terrorize people. Already, he believed, agencies like the NSA were attempting to abuse similar technology. Then why are you doing the research? Bostrom asked. Och Hinton svarar, I could give you the usual argument, som att om inte jag gör det så gör någon annan det och så vidare. But the truth is that the prospect of discovery is too sweet. Och det här är verkligen, jag menar, så fungerar ett forskarhjärta. Men man kan inte, vi kan inte släppa loss forskarhjärtat att operera helt fritt och skapa teknologier som forskaren till och med själv förstår kommer att användas av politiska system för att terrorisera folk. Sen finns andra saker vi kan höra från forskare. Everyone remain calm. I am complete control of my dragons. Då ska vi bli oroliga, särskilt om de skriker det för full hals. Jag ska bara citera sista stycket ur boken här. Vad ska vi göra? Jag har några väldigt, väldigt preliminära rekommendationer om vilka teknologier som vi bör satsa mest på och några små områden som vi kanske bör undvika. Och så är det uppenbara konstaterandet. Vi behöver veta mer. Och sen lyder bokens sista stycke så här. Our knowledge today is limited, imperfect and uncertain, but that will presumably always be the case. So accepting this as an argument for postponement and indecision has the unacceptable consequence that we will never need to take action. Not making a decision is also a decision, and that decision may have consequences. It may well be that we are standing at or very near a decisive turning point that can lead either to our prompt extinction or to a future where we flourish beyond our wildest dreams, perhaps on cosmic scales. Let us not sit idly by as the future unfolds. Och med det slutordet i boken så tackar jag för er uppmärksamhet. Ja. Men då tänkte jag låta er börja med någon väldigt kort reflektion, bara 3 minuter om boken. Och Hannes, du kan börja. Då ska jag börja på en mic. Tack. Jag tycker det är otroligt roligt och positivt att vi lyfter de här frågorna.
Jag har ju själv en mycket teknikoptimistisk ståndpunkt. Jag menar att det är i högsta grad önskvärt att maximalt efterforska vad de möjligheter ny teknik ger. Och att den position där vi befinner oss, människan idag, att vi måste se den med lite ödmjukhet. Att Homo sapiens är en av 30 människoarter som har funnits på den här planeten. De andra, och det finns säkert de vi inte har känt till, men Homo erectus, Homo neanderthalensis med flera. De andra 29 har redan lämnat planeten. Är det verkligen rimligt att tro att vi kommer stanna kvar här som champions i evig tid? Eller ska vi acceptera att vi är ett trappsteg på evolutionstrappan som så småningom får passa micken vidare till nästa talare? Ja, alltså det här är, jag tycker också att det här är väldigt spännande, också för att jag håller på med just den här forskning som Olle tycker att vi ska hålla på med, så det är förstås väldigt kul. I korthet kan jag säga en grej som jag reflekterade kring som du gärna får utveckla sen. Det är det här att jag tror att jag håller ju med dig om att det finns en enorm potential i teknologi, både i att vara till stor nytta men också till stor skada. Men jag tror att det är problematiskt att inom de här sammanhangen där de här frågorna diskuteras så räknar man inte riktigt med hur teknologin interagerar med det sociala, med människors föreställningar, attityder, rädslor och så vidare. Och det visar sig gång på gång att trots att vi har fantastisk teknologi som kan göra otroligt bra saker, så faller den inte väl ut därför att de som utvecklade teknologin tog inte hänsyn till att det var människor som skulle använda dem. Och bara som ett exempel, Googles självkörande bilar kör jättebra i en trafiksituation där alla andra kör korrekt. Men eftersom folk kör som de gör så hamnar Googles bilar i massa problem hela tiden. Ett annat sånt exempel är vaccinmotstånd. Ett annat sånt exempel. Jag kan. Tack. Jag tycker också att det var en väldigt spännande bok att läsa. Mycket därför att jag har funderat mycket på de frågorna. Men fungerar bara... mycket? Jag vet inte. Ja, nu fungerar det. Nära ja. Jag har funderat väldigt mycket på de där frågorna, särskilt kopplat till kapitel 2, vår koppling till biosfären, hur vi ska kunna hantera den framtiden vi går till mötes. Och som det ser ut nu och som du har verkligen visat med din behandling av klimatfrågan så ligger vi inför stora utmaningar där teknologisk utveckling kan verkligen kanske hjälpa oss men också skälpa oss på ett stort sätt. Och sen gillar jag också min ekonomen i mig gillar den här kostbenefitanalys lite tankar som du har kring vetenskap, vad som är bra, vad som är dåligt och hur ska man hantera det helt enkelt. Olle, vill du? Ja, jag behöver inte, jag har en egen mikrofon här. Jag tänker på det som Karim tog upp här med interaktion mellan teknologi och samhälle. Och social interaktion. Och jag har ju inte så mycket av det i boken. Och det beror inte på att jag tycker att det är oviktigt, utan det är en avsiktlig avgränsning. Helt enkelt för att man är ju tvungen att avgränsa en bok om den ska ta slut. Och jag känner ännu inte att jag har den kompetens riktigt som krävs för att behandla den sidan av frågorna. Då. Där skulle jag behöva, det finns en del samhällsvetare i publiken som jag skulle vara väldigt intresserad av att prata med och interagera med i de frågorna och även med dig då. Olle, får jag fråga dig då en sak. Först vill jag bara kolla om jag har förstått det rätt. Din invändning mot Patrick Doherty's argumentation, det var att han säger att all teknik kan användas bra och dåligt, inte tekniken själv så att säga, som är bra eller dåligt. Och då säger du, om jag förstår det rätt, att det kan finnas teknologi, det kan finnas kunskap som kan användas bra men som också kan användas så dåligt så att vi helt enkelt inte bör beforska eller eftersöka den kunskapen. Fattar jag det rätt? Ja. Men då har jag en fråga. Låt oss hitta på ett tankeexperiment. Anta att vi utvecklar ett
ett supervaccin som gör att vi kan rädda 1 miljon barn i världen om året från att dö till exempel. Men detta kan också väldigt lätt manipuleras lite grann så att det kan orsaka en pandemi. Alltså samma så att säga, kunskap, samma forskning kan resultera i. Hur ska vi så att säga, rent moraliskt kunna säga att vi inte ska ta fram det här vaccinet för att det kan ha en negativ sida också? Hur ska vi argumentera kring det? Nu har du liksom lagt upp det så att frågan blir maximalt svår. Det var det. Så att, jag skulle vilja säga det att det vore förmätet av mig att sitta här och på rak arm tala om hur vi ska göra i en sån situation. Men vi måste ha upp frågan på bordet. Vi kan inte liksom bara sopa under mattan det faktum att den här teknologin också har en negativ potential. Det ska med i kalkylen och med i diskussionen. Är det någon annan, hur ser ni på mitt exempel? Så att säga? Jag håller med att kalkylen ska med i diskussionen. Ja, inte, men har du någon uppfattning om hur man bör agera i ett sånt fall? För det är ju nästan alltid så att saker, ny kunskap kan användas på ett gott eller dåligt sätt. Så i den meningen har ju Patrick, men, vad han nu heter. Patrick Doherty. Ja, men han har ju rätt i detta att nästan all teknologi kan användas på gott och på ont. Och därför menar jag inte att man ska förbjuda en viss teknologi bara för att man kan tänka ut ett scenario där den används för att skapa förstörelse. Det vore ju helt galet. Då skulle vi liksom inte haft elden till exempel. Vi skulle ju stannat på som någon slags grottvarelser. Det här får ju ingå i en riskbedömning och se hur plausibelt är det att det här leder åt skogen. Men går det att tänker du att man ska bara kanske maximera förväntad nytta, eller tänker du att man kanske måste vara lite mer riskaversiv, eller hur tänker du om det? Ja, alltså att vara riskaversiv, det går ju att kombinera med förväntad nytta genom att bygga in en sån här konvex. Nu hamnar vi genast i väldigt tekniska diskussioner, och jag vill helst förhålla mig agnostisk till vilken moralfilosofi som ska ligga till grund för våra beslut. Med detta sagt så tycker jag att ju mer man tänker på det här, desto mer dras man ändå till ett utilitaristiskt synsätt. Men jag kan, kanske att något förväntat. Okej, eller annars Karim tänkte jag fan. Nej, jag håller med att alltså, när man har sån här stora osäkerhet så är ju faktiskt riskaversion, eller alltså då är ju extrema valmöjligheter som riskaversion en bra strategi. Så det är en sak. Och sen kan jag tycka att den där... Vad menar du exakt? Ja, det, alltså om man tittar på en optimal strategi, de situationerna är ju inte... Alltså maximera nytta kan man göra genom att ta en extrem situation som att vara försiktig. Det finns ju ekonomisk forskning som visar det till exempel. Sen kan jag ju tycka att den här forskaren som tycker att ja, det är bara bra och dåliga användningar av hans teknik. Den argument skulle fungera om vi hade institutioner som kunde förhindra dåliga användningar av hans teknik. Men det har vi ju inte alltid, för att institutioner är ju långsammare i utvecklingen än vad teknikutvecklingen är. Och då måste ju vetenskapsmänniskorna ta sitt ansvar på något sätt. Jag tror också att, för att svara lite på din fråga, att det inte så att säga vi kan göra, eller i alla fall börja försöka tänka systematiskt kring hur riskprofilen ser ut i en valsituation. Därför att ibland så vet vi att det finns en påtaglig skada eller nytta som en teknologi kan ha. Och ibland är skadan eller nyttan den andra sidan av ekvationen så att säga, kan vara mycket mer spekulativ, mycket mer hypotetisk. Om vi tar till exempel ta GMO. Så jag tycker att på 80-90-talet då hade man kanske goda skäl att vara försiktig med GMO. Restriktivt. Vi visste inte så pass mycket om det då. Då fanns det skäl då att liksom stanna upp. Idag har vi en helt annan kunskap om det. Vi vet att nyttorna är omedelbara och påtagliga, medan riskerna är väldigt spekulativa och osannolika. Så att det finns ändå en möjlighet att göra en bedömning i risknivå. Jag tänkte vi kunde hoppa till en annan sak och släppa in Hannes. För att du sa ju någonting i din inledning där om att
ja, det har ju kommit massa arter före oss och det kan kanske komma då arter efter oss. Så det kanske, det du tänkte på där, vad gör det så mycket om mänskligheten dör ut? Var det det du tänkte för att det kanske kommer bättre arter efteråt? Ja, och jag vill inte ens göra det till en moralisk fråga del ej, utan snarare att det är ett ganska sannolikt konstaterande att den dagen kommer komma. Sen vill vi hoppas att det inte kommer i vår nära livstid eller så. Men historien visar att arter kommer och går. Och varför skulle vi vara det absoluta undantaget? Om jag bara får göra en ytterst kort kommentar till den här frågan om försök att värdera liksom den framtida nyttan av att utveckla eller inte utveckla ny teknik, så menar jag att huvudproblemet med att försöka göra en sån analys är att vi är väldigt, väldigt präglade av status quo bias. Alltså att vi tycker så som det är nu att det är good enough, och vi nedvärderar därför förändring i någon riktning. Men i själva verket menar jag att vi har väldigt, väldigt stora problem idag. Ta till exempel det att människor åldras. Det är någonting som vi transhumanister ifrågasätter. Bör vi se åldrande som en sjukdom som samhället bör ta på sig att bota? Men alla vi är ju vana vid att status quo är att man föds, lever, åldras, så småningom dör av åldersrelaterade sjukdomar i de allra flesta fall. Men vi måste, för att en sån här analys ska vara meningsfull, så måste vi tänka grundligt utanför den här vanliga tänkboxen som vi befinner oss i, Christer. Vi kan med 2015 års kunskap inte riktigt förutsäga de här konsekvenserna på ett meningsfullt sätt. Bara, ja. Olle måste väl komma in här, för nu är det två saker att svara på lätt, snabbt. Nu minns jag inte vilken den första var, men du talar om åldrande här som en sjukdom. Och jag skriver ju om det här i kapitel 3 i boken. Och jag citerar ett temanummer i Nature, som är kanske världens främsta vetenskapstidskrift. Där redaktören för det här temanumret skriver: "Aging is inevitable." Åldrande är oundvikligt. Och det tycker jag är fasansfullt att se i världens främsta vetenskapstidskrift. En sån fördom, en sån vidskepelse. Jag menar, åldrande är ju nedbrytningsprocesser på organnivå, på cellnivå, på molekylärnivå och sådär. Det finns ingen av de här nedbrytningsprocesserna som det skulle vara i princip omöjligt att upphäva. Det kan ligga långt fram i tiden att upphäva de här sakerna. Men att det skulle vara inevitable, det är liksom helt tokigt. Och jag håller med dig om att när vi överväger framtida konsekvenser av olika såna här enhancements av människan, så har vi en status quo bias som det kan vara bra att ha i åtanke och kanske försöka att komma över lite grann. Men min huvudpoäng är att vi behöver ändå ha en diskussion om de här konsekvenserna och vill vi dit eller vill vi inte? Och det finns ju otäcka scenarier även vad gäller human enhancement som vi bör undvika. Men bara klara, så du tycker alltså att det är något illa att folk åldras och dör? Det vore bättre att vi levde för evigt? Det vore kanske, hur tänker du själv om ditt eget liv? Du kommer troligtvis att dö någon gång, men vore det inte bättre om du fick välja själv? Okej, okay, så det är okej att dö om man får välja själv, så att säga. Annars är det inte okej. Alltså, det är jättesvårt att sätta ner foten bestämt i de här existentiella frågorna, men jag tror att vi har fantastiskt mycket att vinna på att avskaffa åldrandet. Alltså, vi har sådana skröpliga, ja. Men då säger vi avskaffa skröpligheten, men att man fortfarande dör, vill du avskaffa det också? Jo, men om du är glad och frisk och håller på med dina idrotter och sånt där, och sen plötsligt pension, ska du dö? Vill du verkligen det? Nej, andra får komma efter mig. Ja, då får vi väl expandera då, ut i rymden eller så. Men Olle, all medicinsk forskning och handels går väl egentligen ut på att förlänga livet och fixa det här? Så att det är väl inte så att vi bara har lagt oss ner och accepterat åldrandet? Tycker ni verkligen det? Jag vet inte om jag vill svara exakt på den frågan, men jag vill lyfta en annan argument i frågan, som är, alltså, vad är konsekvens? Alltså, jag skulle jättegärna vilja leva hur länge som helst, men då måste man ju, om den möjligheten finns, då måste man ju tänka på
Ska vi fortsätta föröka oss? Vad ska vi leva oss? Som det ser ut nu, ja, vi kanske ska gå ut i yttre rymden, men det är inte nu. Som det ser ut nu så kommer det ta ett tag. Ja. Och nu har vi en planet som redan har svårt att ge oss tillräckliga resurser, åtminstone om man ser på ett mer långsiktigt perspektiv. Och då, det skulle jag vilja veta hur du tänker på. Nej, men det får man ju ha med i ekvationen också. Men jag tycker att det vore en oerhörd grymhet att avstå från om vi har möjlighet att avskaffa åldrandet. Och så bestämmer vi oss för att nej, men då blir planeten överbefolkad, så att det där ska vi nog inte göra. Då orsakar man med berått mod fruktansvärt mängder lidande. Sen är det klart att vi måste hitta sätt då samtidigt att hantera överbefolkning och så. Det är inte lätta frågor. Och Gustav, som är populationsetiker, du har väl sysslat i decennier med den här typen av frågeställningar. Ja, så att men jag tror att jag genomgående här kommer besvara alla frågor med att jag vet inte, det är svårt. Hannes. Jag skulle vilja påstå att jag tycker det är omoraliskt att hänvisa till produktionstekniska begränsningar vad gäller att öka mänsklig befolkning. Jag tycker att det mest värdefulla materia som någonsin har existerat i universum är mänskliga hjärnor. Fler mänskliga hjärnor menar jag är principiellt ett universellt gott. Och ju fler desto bättre. Och sen får vi se till att lösa resursförhållningen åt dem. Men det är liksom ett tekniskt administrativt problem som bokförarna och ingenjörerna får ta hand om sig. Målbilden kan vi inte darra på. Får jag byta spår lite grann då? Och Olle, du varnar ju för, eller lyft åtminstone frågan om att artificiell intelligens skulle kunna vara ett potentiellt hot i din bok. Forskningen på AI. Samtidigt är det ju den forskningen som möjligen skulle kunna lösa problemet med åldrandet, nämligen genom uploading, alltså att vi skapar en maskin där vi kan ladda upp vårt medvetande till den och därmed existera oberoende av vår kropp. Så det här är egentligen två frågor igen. Det ena är hur ska man då bedöma good and bad med AI-forskningen? Det kan lösa det här problemet för oss, men det kan också vara ett potentiellt hot. Och den andra frågan är hur realistiskt, vad är din egen bedömning av uploading? Alltså, kommer det att kunna ske en vacker dag eller inte? Visst, kanske du pratade samtidigt här om uploading och om artificiell intelligens. Ja, jag menar att samma forskning. Som riktigt samma sak. Nej, men jag menar att den samma forskning kan leda till båda sakerna, så att säga. Samma kunskapssfär. Ja, just det. Alltså att ange alltså i princip tror jag att uploading är möjligt. Men finns det filosofiska problem med att om jag laddar över min hjärna på en maskin, kommer det som finns på maskinen då verkligen att vara jag, eller kommer det att vara en person som visserligen har alla mina personliga egenskaper och så där, men som ändå är någon annan. Det där kan ju ha avgörande betydelse för om jag verkligen vill ladda upp. Vad är ditt eget svar på frågan? Jag tror att vi är informationsinnehållet i våra hjärnor. Är du i datorn då? Ja, precis. Men det är en öppen fråga. Kan jag ställa en fråga på det här temat? Det var en annan fortsätt bara att svara på. Samma kunskapsbeforskande kan resultera i en AI. Ett potentiellt problem, men också kring lösningen på... Alltså, jag tror att... om vi talar i termer av att förbjuda AI-forskning så är det en alldeles för grovhuggen diskussion. Det är liksom, det finns inte på kartan. Det kom en rapport för 2 år sedan från McKinsey, största ekonomikonsulten, som uppskattade tillväxtpotentialen inom olika områden. Och där skattar de det mervärdet av framsteg inom AI och robotik de närmaste 10 åren till 50 000 miljarder dollar. Det är en stor siffra. Man ska naturligtvis dividera den med jordens befolkning och så för att se vad det liksom, för att få en uppfattning om hur mycket de här 50 000 miljarder dollar är. Men det blir väldigt, väldigt mycket. Det finns så starka ekonomiska intressen och den här teknologin kan göra så fantastiskt mycket gott för oss. Så det är klart att inte vi ska stoppa den. Men kanske att man kan styra om lite grann så att delar av de resurser vi satsar på det här går till att inte bara göra AI så kapabel som möjligt, utan se till att den också är säker och att den får konsekvenser som hamnar på pluskontot i mänsklig välfärd. Och väldigt mycket av forskningen idag struntar ju helt i den aspekten och rusar bara rakt fram. En liten
omstyrning där. Men du ville höra någonting om tidtabell för uploading. Och det, alltså, jag tror att ska man vara intellektuellt ärlig här så måste man ge ett väldigt, väldigt brett spann. Det skulle kunna hända på 2030-talet. Eller det kan dröja till 2100 eller 2200. Eller kanske det överhuvudtaget inte går. Det, jag kan inte svara bättre. Karim, du ville fråga något? Ja, jag tänkte, jag såg en väldigt fin intervju med datalegendaren Marvin Minsky. Och han dog nyligen, precis. Så jag tänkte i hans minne ställa en fråga som han tog upp här. Han menar det här att, eller hur du ser på det här helt enkelt. Han menar att mycket av de strategier vi använder för att skapa AI nu är en så kallad bottom-up-strategier. Du pratar om maskininlärning, vi har väldigt mycket data helt enkelt. Mm. Så lär vi de här datorerna att genom att sortera data på ett visst sätt så lär vi dem att det här är en katt eller det där är en hund och så vidare. Mm. Men han menade att vi kommer aldrig kunna få en AI, generell AI på det här sättet. Utan menar att vi behöver en top-down approach. Att vi först måste lära oss förstå hur tänkandet fungerar och sen implementera det i en dator. Men att den här bottom-up approachen inte kommer funka. Jag skulle vilja höra lite resonemang kring. Nej, men det finns många olika approacher till artificiell intelligens. Och vilken av dem som är mest lovande när det gäller att nå det här målet att skapa den här generella övermänskliga intelligensen. Jag tycker att eftersom jag själv inte är expert på detta så måste jag vara ödmjuk inför att olika experter gör olika bedömningar av det här. Jag vet inte vem som har rätt. Det finns en uppenbar hake i resonemanget att bottom-up-approachen aldrig kommer att fungera. Och det är ju faktiskt att naturen själv, evolutionen, har skapat våra hjärnor som ändå är, kanske inte superintelligenta, men ändå kan klara vissa enklare kognitiva uppgifter. Helt och hållet med en bottom-up approach. Så det tycker jag visar att det kan inte finnas något principiellt omöjligt i att skapa en intelligens bottom-up. Så Olle, tänkte jag fråga dig, vad som är din utopi? Vad du hoppas ska hända? Så jag förstår rätt, så är tanken den att vi kommer att identifiera de här sakerna vi inte ska forska om, som är farliga, och så slutar vi med det. Men vi fortsätter forska om andra saker. Men vi fryser lite grann, så vi kommer nå någon slags tillstånd av där vi lever gott och trevligt och vi får hålla på och kanske spela schack eller tänka på litteratur men inte vissa andra om forskning. Är det det du säger i utopin och tänker att vi måste nå, och hur ska vi göra det? Alltså det du beskriver här, det är ju ungefär det som jag i boken kallar för Bullerby-scenariot. Där vi lyckas med problemen kring att skapa förnyelsebar energi. Vi skapar hållbart jordbruk. All mänsklig aktivitet blir miljövänlig och hållbar. Och så går vi in i något slags stabilt, lyckligt tillstånd, liknande kanske. Alltså Bullerbyn är ju en metafor. Jag menar inte att vi ska gå tillbaka till svensk 1920-tal. Men ändå ett slags idyll. Och jag har svårt att se en sån situation framför mig. Därför att jag tror att vi kanske någon gång kring tiden för upplysningen och industrialiseringen. Att vi fick det så starkt i oss, det här framstegstänkandet. Ekonomer talar om tillväxt, och det är, jag vet inte vad Claes Eklund som sitter här säger om idén om att skapa ett nolltillväxtsamhälle, men ekonomer brukar ta det här med väldigt stor skepsis, samtidigt som vi inom kunskaps- och universitetsbranschen har det här med kunskapsutveckling så väldigt, väldigt, väldigt starkt i oss. Och hur skulle man kunna kombinera det här med en status quo? Jag kan knappt förstå det. Så att jag skulle, alltså, jag vill gärna bli överbevisad om det här. Det skulle ju vara väldigt mysigt att leva i en evig Bullerby.
om jag ändå fick hålla på lite, jag tycker det är väldigt roligt med forskning, om jag ändå kunde få pyssla med det lite i hemlighet. Jag vet inte. Jag tyckte det var intressant, för du bad mig specifikt att fundera på den här Bullerby-scenariot. Och jag håller med dig att jag tycker inte det är någon realistisk scenario, men av helt olika anledningar än vad du gör. För det första så tror inte jag på den här jämviktstillstånd. Vi lever i en väldigt komplex adaptiv system, så där jämvikt finns inte, utan det är kanske möjligtvis en attraktor som är väldigt komplex och där det kan hända väldigt mycket förändringar. Sen är ju det där med grön energi och hållbar jordbruk, om man hänger sig åt det, behöver inte betyda att vi avstår från att utforska rymden i någon framtid. Så jag tror att det också väldigt mycket handlar om timing här, att vi kanske behöver hålla på med hållbar energi och en grön jordbruk ett tag för att kunna få möjlighet att utforska rymden i framtiden, för att vi har inte den teknologin än, och fortsätter vi den bana som vi har nu så kommer vi inte kunna skaffa oss det, för att vi kommer ha svårt då. Nej, men det tror jag verkligen. Ja. Och så att om någon tvekar då, så jag är helt för utveckling av grön hållbar energiteknologi och så. Ja, för den typen av problem kommer finnas även om man hamnar i en global samhälle, alltså i universum, så kommer man alltid ha problem med dålig brist på resurser. Ja. Så det var en... Ja, sen tycker jag att en sak som är ganska intressant i vårt samhälle, det är att jag tror att saker och ting har förändrats väldigt mycket de senaste 50 åren, när vi har hamnat i en global samhälle där vi har väldigt mycket mer kontakt människor emellan. Saker och ting förändras väldigt snabbt, och då får vi en förändring av den där termning, att saker och ting sker mycket fortare, så faror med vetenskap och faror med saker kan komma fortare, så vi hinner inte reagera på dem på samma sätt. Förr i tiden när vi inte träffades så ofta så hann man ju se problem uppstå och kunde göra något åt saken. Nu kan ju problem uppstå väldigt fort, så vi hinner inte reagera på det. Så det skulle jag också vilja ha lite fundering kring. Får jag lov att hugga på detta direkt här? Så jag håller väldigt mycket med om det du säger, och jag skulle vilja illustrera det här med ett replikskifte som ägde rum i Göteborg på någonting som heter Nobel Week Dialogue i december förra året i Göteborg, mellan Ray Kurzweil, som är en av de stora visionärerna, jag skulle nästan kalla honom evangelist, inom artificiell intelligens och med hjälp av den explosiva utveckling av självförstärkande datorer, så räknar han med att all lycka vi kan tänka oss i artificiella verkligheter och andra kommer vi att kunna uppnå då. Så han är väldigt, väldigt positiv till teknikutveckling på det här området. Och så har vi då Max Tegmark, den svenskfödde fysikern som är i USA numera, som mer betonar riskerna med den här utvecklingen. Och så säger Ray Kurzweil så här: ja, men riskabla teknologier har vi alltid sysslat med. Och så ger han elden som ett exempel. Elden, vi kan laga mat med hjälp av eld, vi kan värma våra hus, men elden kan också göra så att våra hus brinner ner. Typiskt den här tvegade egenskapen som jag också pekar på i boken hos artificiell intelligens och flera andra teknologier. Men så Kurzweils outtalade argument då, att vi klarade detta med elden och med massa andra sådana teknologier, så då kommer vi att klara det här också. Men Tegmark, han sa då att ja, elden, den kunde vi klara med trial and error. Det brann ner några hus, men skadan var begränsad. Men när det gäller ett genombrott inom artificiell intelligens, så om vi får det fel första gången så kanske vi inte får en andra chans. Så att när teknologin blir allt för kraftfull så kan man inte riktigt lita på den här tanken om att det... Ja. Så att som vi har klarat saker förut med trial and error kommer vi också att kunna göra i framtiden. Jag skulle vilja höra Hannes kommentar till det. För du ville säga något, och gärna kommentera. Ja, jag vill först egentligen knyta an till det ämnet vi hade precis innan, nämligen Bullerby-exemplet, som jag tycker är en alldeles utmärkt illustration på det här fundamentala status quo-bias som vi befinner oss i, att vi överhuvudtaget diskuterat sådana scenarier. Jag tycker överhuvudtaget en konversation kring jordbruk i sig är ett grundläggande status quo-bias.
Jag är ganska övertygad om att vi inte kommer att använda oss av jordbruk om 100 år överhuvudtaget. Vi kommer att kunna producera vår mat på helt andra sätt. Materialteknik, syntetisk biologi har utmärkta löften för detta. Att vi kan producera idag mjölk och bröd och till och med noshörningshorn i provrör. Det finns ingen anledning att ta mark i anspråk. Jag tror att vi djupt, djupt underskattar teknikutvecklingens transformativa förmåga när vi pratar om de här scenarierna. Om vi pratar om digitaliseringen till exempel. Vi har lyckats digitalisera lite små saker än så länge. Våra musiksamlingar, pengar, nycklar och lite andra sådana små saker. Men det är ju klart att vi kommer med virtual reality och perfekta simuleringar kommer att ersätta en massa saker som vi tar för givet ska vara fysiska i världen. Jag är övertygad om att även människan så småningom att vi kommer kunna förflytta oss till någonting digitalt medvetande på en digital plattform. Och vad möjliggör då detta för fantastiska utvecklingsscenarier om man jämför det med status quo när vi knallar omkring i de här köttsäckarna som vi har blivit födda i här på den här, djupnare i det här gravitationshålet som heter jorden. Tänk er för ett ögonblick om vi lämnar vardagsproblematiken. Den dagen som våra medvetanden är liksom helt artificiellt baserade, då kan vi på riktigt färdas i rymden i form av information. Då kan vi färdas med ljusets hastighet. Alla diskussioner som handlar om att människorna ska lämna jorden måste självfallet börja med att frågasätta om vi ska ta med de här köttsäckarna upp i sådana här konservburkar som är använt historiskt på de här rymdresorna, eller om det finns andra och fiffiga sätt att resa. Så Olle, vill du släppa din köttsäck? Ja, alltså kanske. Men jag menar ändå att vi ska tänka efter innan vi gör detta. Men inte känna efter. Men ta det här. Det anknyter till en annan fråga. Det dyker inte upp så mycket i din bok, men det dyker upp lite grann här. Man kan nästan bli evangelisk om det här. Man tänker att det här är den nya utopin. Det liknar ju ofta de här beskrivningarna. Det liknar ju ofta det man hittar i religiösa texter. Ja. Ja. Hur kan vi dra gränsen mellan det och mer realistiska scenarier? Jag tror ju att det är väldigt viktigt att vi hela tiden har vårt kritiska tänkande påkopplat. Jag tycker nog att Hannes drar lite åt det evangeliska hållet här. Och jag har ingenting emot de här visionerna. Men om vi... Då bör vi para den diskussionen med en diskussion också om hur det kan gå åt pipan. Det skulle ju, om vi förgör oss i morgondag, då missar vi ju alla möjligheter till den här underbara framtiden där vi färdas med ljusets hastighet över interstellära avstånd och så vidare. Det vill vi ju inte heller ska inträffa, eller hur? Olle, får jag fråga, du räknar ju upp ett antal existentiella hot som inte vi har kontroll över, asteroider och så vidare. Och sen en lista på dem som är orsakade av oss själva. Mm. Vilken av de här två kategorierna tror du är det största problemet, största risken? Om vi tittar i, låt oss säga, ett 100-årsperspektiv. Så blir de naturliga riskerna, enligt min mening, helt försumbara. Om vi ska klara av att upprätthålla, förlåt mig Hannes, men jag får återkomma här till Bullerby-scenariot då. Om vi ska leva i en Bullerby här nere på jorden så måste vi förr eller senare få ordning också på asteroidhotet. Men det finns ju möjlig teknik för att faktiskt ändra banor på asteroider som kommer från nära. Det är inte alls särskilt utopiskt. Utan det, och likadant för andra naturliga risker. Då. Vi får lära oss hantera dem. Men i det korta 100-årsperspektivet så överskuggas det här totalt av risken att vi med hjälp av kärnvapen eller bioterrorism eller något liknande för att göra oss själva. Så det är de sakerna som vi behöver fokusera på. Då, vilken av de självorsakade riskerna bedömer du som störst av alla de du räknade upp? Ja, det är jättesvårt att rangordna så. Men ska vi ta det ännu kortare perspektivet, ett eller två årtionden, så är jag mest rädd för vad den syntetiska biologin kan åstadkomma. Det är inte bara så att kunskapsutvecklingen i de mest exklusiva universitetens laboratorier går framåt. Utan den här kunskapen har en tendens att diffundera ut i samhället.
Och när terrorister lär sig att skapa nya kraftfullare virus, då kan vi vara ganska illa ute. En sista fråga på detta. Jag saknade en självorsakad risk i din lista. Ja. Och jag undrar om det är medvetet från din sida eller inte. Nämligen risken med destruktiva memer. Alltså att vi helt enkelt människosläktet får för sig någonting. Att den intergalaktiska rymdhärskaren Xen nu kräver av oss att vi hugger halsen av alla andra människor utom de som har tummar som ser ut precis som min. Det låter inte så helt orealistiskt, men är det ändå en möjlig risken? Alltså. Jag kan hålla med om att den hade kunnat vara med på listan. Visst. Mm. Det var alltså ironiskt menat att det var orealistiskt, för det är ju vad som pågår i vissa delar av världen. Visst. Tänkte, vi ska ju också släppa in publiken, men om vi kan gå tillbaka till väldigt mycket här och nu. Vad är det vi ska göra nu? Vi ska alltså försöka identifiera den forskning som ökar eller som har för stor existentiell risk. Ja. Och sen ska vi på något sätt se till att den forskningen inte utförs. Jag säger ju ingenting i boken om hur det där andra steget ska gå till. Nej, utan du ska få chansen att säga det nu. Nej, men jag har bestämt mig för den taktiken. Jag vet ju att det finns många som blir väldigt, väldigt provocerade av idén att man ska gå in och politiskt styra forskningen. Så jag försöker skjuta den frågan framför mig. För vi har tillräckligt bekymmer nu med att faktiskt identifiera vad som är de så det är en taktisk farligast. Fråga, vill inte tänka. Vi måste börja identifiera först. För om vi säger det andra, ja, då kommer ingen hänga med här. Då får du inga forskningspengar. Lite så faktiskt. Jag vet inte om det gäller att forskningsfinansiera det här, men nu tänker jag att det viktiga är nu att vi får medel för att identifiera de här riskerna. Ja. Och hur ska vi få det? Nej, men jag tror att i hög grad så är det en politisk fråga. Och det här är ju ingenting som Sverige kan hantera ensamt. Det är ju ingen idé att Sverige ensamt drar i bromsen för något farligt teknikområde om alla andra nationer rusar rakt framåt. Så att det förutsätter ju någon form av internationellt samarbete på det här området. Och där har vi ju både positiva och negativa erfarenheter från här ozonhålsfrågan och Montrealprotokollet. Det är ju en verklig success story där vi faktiskt kunde enas om att sluta släppa ut de här ämnena som förstör ozonhålet. Å andra sidan så har det gått betydligt, betydligt sämre att komma överens om att dra ner på ett verkningsfullt sätt växthusgasutsläppen. Jag tror att den stora skillnaden där är att fossilbränsleförbränningen med tillhörande växthusgasutsläpp är en sån otroligt stor integrerad del av ekonomin. Så det är en tung koloss att rubba på, medan det här med freonerna då är en mycket, mycket mindre del och därför lättare att komma överens om. Och när jag talar om artificiell intelligens och sånt här så är det enorma kolosser också då. Om du tänker på de här 50 000 miljarder dollarna som McKinsey förutspådde då. Så att, nej, men jag har inga illusioner om att det skulle vara en lätt fråga att lösa. Sen kan det ju också, det kommer upp andra svåra överväganden som till exempel har med övervakning att göra. Om vi ser, om den syntetiska biologin fortsätter att gå framåt på det sätt som jag fruktar, så att det faktiskt blir svårt att stoppa den här kunskapen om syntetisering av nya farliga virus. Då kanske vi hamnar i ett läge där massövervakning blir nödvändigt om vi ska undvika enorma bioterrorismkatastrofer. Men det är ju liksom, ja, då får vi kanske ge upp våra privatliv. Det är ju ingenting man ska göra lättvindigt heller. Så det är fruktansvärt svåra frågor. Men vi måste ändå ha upp dem på bordet. Ingen bullerbil där. Nej. När ska vi släppa in publiken kvart om, över? Halv tror jag. Halv, okej. Okay. Halv. Så det är så otroligt. Därför tänkte vi kanske släppa in. Vi kan släppa in lite tidigare. Men jag vill bara ställa panelen. Är det en fråga? Olle talar ju en del om forskningspolitik. Eller om, i alla fall om vetenskapsrådets forskningspolitik, och du, om jag fattar det rätt, du tycker att den är för lite nyttorienterad och för mycket fokus på liksom grundforskning. Annars brukar ju kritiken mot forskningspolitiken vara tvärtom, att den är för mycket nyttorienterad. Men får jag då förtydliga här att det är inte en allmänt ökad nyttorientering jag efterfrågar. För även
den nyttoorienterade forskningsfinansieringspolitiken skjuter in sig enbart på forskningens positiva effekter. Även den struntar i katastrofrisken. Så det är en riskanalys du är ute efter snarare? Precis. Ah, okay. Vad säger ni andra? Hur borde forskningspolitiken utformas? Vad tycker du? Ja, nu börjar vi hans. Ja, jag tycker att det är omoraliskt att överhuvudtaget argumentera för att liksom bromsa teknikutvecklingen med de här perspektiven. Därför att om vi tar det hypotetiska exemplet, om vi bara för ett ögonblick tänker tanken att vi kommer att kunna ha medvetanden i artificiell intelligens eller att vi kan ladda upp mänskliga medvetanden i datorer år 2050 eller om 100 år. Om vi bara överväger den hypotesen för ett ögonblick, så innebär, om vi lyckas med detta som civilisation, så innebär det att samtliga de här existentiella riskerna som du har rallat upp blir irrelevanta. Vore det ett positivt genombrott för mänskligheten? Asteroider, ingen betydelse. Vulkanutbrott, who cares? Biologiska sjukdomar, helt ointressant. Vi har löst alla problemen genom att aktivt avancera tekniken. Säkert har vi fått nya, men det är vår uppgift är att lösa de problemen som utmanar oss. Ja, det är klart, det finns ju datavirus även idag. Så. men angående VR-frågan. Jag tänker så här, att om Olle var enväldig diktator på VR, då skulle jag gilla hans idé, för då skulle han ge mig mycket pengar. Men jag tror att det är så här att om vi, jag ser inte att det fungerar perfekt som det gör nu, det finns massa som du pekat på. Men om man för in liksom aspekter kring nytta och fara och sånt som liksom öppnar upp för ännu mer tyckande och potentiell politisering, så finns det en risk att det finns människor som kommer in där som har en någon annan än jag, helt enkelt. Någon annan än du. Någon som har en agenda som inte är så bra. Ja, jag är också... Jag har pestat över forskningsråden och alla möjliga varianter. Men jag välkomnar faktiskt... Jag tycker att man verkligen skulle ha någon slags försiktighetsprincip i den forskning man finansierar. Samtidigt som jag kan tycka, jag söker mycket medel från ett annat forskningsrådsform, som där jag tycker att det har gått väldigt för mycket långt åt andra hållet. Att forskare får inte bestämma någonting för vad vi ska forska, utan vi måste hänvisa till stakeholder, nytta och samhälle. Och visst, det ska ju vara samhällsnytta, men det är ju inte alltid vanliga medborgare vet vad samhällsnytta innebär också. Mm. Så det är en jättesvår fråga, tycker jag. Ja. Och samtidigt så finns det ju, om man ska gå den banan, då gäller det verkligen att forskningsråden har kompetens att bedöma alla forskningsansökningar. För det ser man ju också, att ibland så har det ju skett fullständigt missförstånd på vad man skulle forska om, för att vi har inte blivit bedömda av våra av forskare i samma disciplin, utan av helt andra discipliner, och det blir svårt att lösa. Ja. Olle, du måste få chans att bemöta Hannes här. Ditt varnande finger är omoraliskt, säger Hannes. Ja, men låt oss säga då att visionen här är då att vi har klarat uploading-problematiken och förvandlat den mänskliga existensen till ren information som kan skickas med ljusets hastighet, och 2050 då har vi löst alla problemen. Ja, jag kan tycka att det är en fantastisk vision. Men vi ska ju ta oss dit då innan vi förgör oss själva. Och då är min enkla ödmjuka poäng här att framsynthet och planering kan faktiskt bidra till att hitta den vägen fram utan att förgöra oss själva. Och vad säger du, Hannes, om exemplet från din dialog där? Att nu ska vi se här. Jo, alltså att med elden så kunde vi trial and error bränna ner några hus innan vi lärde oss att kontrollera den. Men med AI så kanske vi bara får en chans. Ligger det inte någonting i det? Mikrofon. Ja, förlåt. Jo, självklart. Det ligger i magnituden av problemet. Och elden har ju faktiskt åstadkommit en del
genuint civilisatoriska avbräck för oss. Jag tänker till exempel på att biblioteket i Alexandria brann. Hade det inte gjort det, hade vi kanske redan haft det här mötet i molnet. Vi inte behövt sitta här i köttvärlden. Men ja, självfallet är det en annan magnitud problem. Jag tror dock på liksom intelligensen och civilisationens förmåga att tackla de här utmaningarna på ett konstruktivt sätt. Men det är en förhoppning du har snarare än en liksom... Det är en förhoppning som är baserad på vårt historiska track record. Vi ska ju inte låta Hollywood och domedagsprofeterna prägla allt för mycket. Tittar man på Hollywood så får vi väldigt mycket Terminators och Skynet och allt vad det. Men i verkligheten så har ju faktiskt vetenskap och teknologiska framsteg inneburit makalösa vinster för mänskligheten. Vi är friskare än någonsin, vi lever längre, vi har mer kunskap än någonsin. Jag vågar också påstå att vi idag, 2015, är mer etiska som art på grund av kunskap och insikter vi har fått än vi var för bara ett par hundra år sedan. Så jag tror ju verkligen att tekniken är en kraft av godo. Vad säger du, Gustav? Ska vi släppa in lite publikfrågor då? Ja, vi kan faktiskt göra det. Men jag tänkte ordet, du kanske ville ta den. Hur är det? Har allting blivit bättre av tekniken? Alltså, jag tycker... Förintelse, atombomber och sådana saker, det är inte så mycket oroa sig. Alltså, vi ska ju akta oss för att fastna i den här dikotomin att vi antingen ska beskriva den mänskliga historien som en eländeshistoria eller som en framgångssaga. Den har ju två sidor. Jag menar, det ligger mycket i den beskrivning som Hannes ger. Men vi har ju också haft förintelsen, vi har haft världskrig med många, många miljoner döda där... Begränsningen i antal döda egentligen bara har bestått i att vi inte har haft den teknologiska kraften att orsaka ännu större folkmord. Och när vi då får ökad kapabilitet i att göra detta, då är det ju inte självklart att det inte... Jag menar, jag tycker att historien ger en väldigt blandad track record och att det här... För mig är detta en maning till ödmjukhet och att vi ska tänka efter. Frågan är så här. Jag har den här destruktiva memen i mig. Alltså, jag tror att vi kommer få se ett uppror mot det hela vetenskapssamhället om vi fortsätter den här vägen. Det kommer att vara... IS kommer att vara en liten... Det är bara en liten försmak på det här. Det kommer att bli ett inbördeskrig. Vad är din fråga? Det är en fråga. Hur ska ni möta det? Ska ni möta det med övervakning? Så idén är att det kommer att ske en uppror från något håll i alla fall. Från de som är människor som vill leva vidare. Som vill leva vidare. För att de kommer inte acceptera den här teknologiska utvecklingen. Vad säger du om det? Ja, det är väl ett av många möjliga scenarier som vi får ha i åtanke naturligtvis. Men jag... Alltså, du talar som om du visste vad som kommer att hända. Om vi vet vad som kommer att hända, då spelar det ingen roll. Jag vägrar ta den fatalistiska synen som du ger uttryck för. Ja. Håll händerna uppe så försöker jag markera ner lite grann. Kan jag lägga till någonting här till Olles svar? Alltså, jag ska inte säga att jag helt och hållet håller med dig. Men jag tycker att det finns en poäng i det han säger. Och det är nämligen det jag nämnde i början där, att om du kollar på liksom Silicon Valley-eliten och TED-talksen och alla de här liksom IT-entreprenörerna och transhumanister och folk som är så otroligt positiva på att teknologin kan förändra världen, att man tenderar att missa att det finns enorma sociala och institutionella barriärer till att förbättra världen med teknologi. Vi har redan otroligt bra teknologi som ibland används på dåliga sätt och ibland inte används alls, därför att det finns så starkt motstånd. Och jag tror att man måste ta det här motståndet på allvar och kommunicera med någon som ger uttryck för det. Bra, då hade vi där. De sitter där. Jag undrar en sak, och det var om emotionerna in. Ömsinthet, empati och allt det där. Man är så lite orolig för att det på något sätt tappas bort på vägen om inte den artificiella intelligensen kan skapa det också. Det är det ena. Och vad gör ni någonting åt det här problemet?
Alltså barnpsykiatern Björn Wrangsjö sa en gång på bästa sändningstid någonting som man inte kan säga i möblerade rum. Men han sa att alltså, depressioner ökar bland unga människor. Det är, alltså, ökar raketartat, förskrivningen av antidepressiva ökar. Alltså det är redan ner 5-åringar som får antidepressiva utskrivna och det är 14 år och uppåt, det ska man bara inte tala om. De känner redan idag att de intelligensmässigt inte håller måttet. Och Björn Wrangsjö sa då på tv på bästa sändningstid att 25% av alla ungdomar trots normal intelligens känner att de i dagens samhälle inte håller måttet. Och då måste man ju gå in och peta i arvsmassan att alla människor är språkbegåvade, suger i sig engelska, franska, kinesiska, tyska, spanska, tjufs bara in. Om jag förstår dig rätt så ställer du, din fråga är alltså var hur graderar man då att alla blir intelligenta, att den digitala alfabetismen inte halkar efter hos somliga. Jag menar det räcker ju med att man hyr en bil, kör ut någonstans och sen en säkring pajar, man kommer inte in i bilen. Som vanlig människa kan jag inte reparera detta. Det är min fråga är alltså, var tar känslorna vägen? Finns det risk att tappa bort emotionerna? Och sen har jag också en fråga. Intelligensen. Så jag ska försöka upprepa din fråga. Din andra fråga är, om jag förstår dig rätt, är det inte ett för stort krav på dagens människor att hänga med i teknikutvecklingen? Yes. Vad säger ni i panelen? Jag skulle egentligen helst vilja bolla över till Hannes här som på mer entydigt än jag omfattar den här visionen om hur vi ska kunna boosta alla de här aspekterna i den mänskliga naturen. Ja, nu var det ju inte jag som föreläste det, men jag vill egentligen hellre låta henne. Men jag vill kort besvara den här frågan. Jag upplever också den stressen du beskriver och jag ser den i människor omkring mig. Jag tror då att jag ser inte någon riktig konflikt i det faktum att vi förbättrar oss intelligensmässigt och också utvecklar oss emotionellt. Jag tror att vi har samhällsinstitutioner som inte riktigt hänger med i detta. Och sen är det också så att våra psyken är ju präglade av vår biologiska historia. Från sannolikt när vi formade som art, när vi levde i små grupper och vi träffade inte så många andra människor, det var inte alls samma stress och press som idag. Och vi behöver liksom förändra våra institutioner för att kunna hantera detta på ett nytt sätt. Jag är hoppfull. Men det är ett större samtal än vi hinner med idag. Ja, ni har väl verkat luta åt uppfattningen att det vore en bra sak i och för sig om man kunde ladda upp sig i en dator. Givet att man kanske följer med själv, det är lite tveksamt. Men allt annat man gör det. Men ja, jag är inte säker på att jag själv utan vidare skulle utsätta mig för det där. Men framförallt så undrar jag, är man lika positiv till att alla, vem som helst ska göra det? Eller tycker man att det ska förbehållas några lite mera trivsamma typer som inte ställer lite tassel i framtiden? Och vem ska i så fall välja ut vilka som ska få göra det här, den här transformationen? Ska man överlåta det till var och en? Att man får välja själv eller ska sitta i någon myndighet och säga att ja, det kan vi ladda upp, men vi får inte ladda upp. Ja. Alltså, sammanfattning av frågan är då, ska alla få laddas upp eller ska vi välja ut de trevliga och inte de som ställer till ofog? Och om det senare, vem ska bestämma vilka som får laddas upp? Det här faller ju inom ramen för informationsteknologi där framsteg brukar ha den egenskapen att när det väl är möjligt att göra någonting så dröjer det inte så hemskt många år innan det är så billigt att göra det. Så att man kan göra det i mycket större skala. Så att jag tror att om vi väl klarar uppladdning så kommer vi efter inte så hemskt lång tid så kommer det vara möjligt för var och en att göra det. Det finns en ekonom som heter Robin Hanson som har analyserat ekonomiskt vad konsekvenserna skulle bli av en sån teknologi. En konsekvens, eftersom en människa då förvandlas till en datafil. Och vi vet hur vi kopierar datafiler. Det är en trivialitet. Betyder det att vi kommer att kunna kopiera människor. Det här kommer att få enorma sociala konsekvenser på arbetsmarknaden. Om du driver ett företag
och du har identifierat och lyckats anställa en ytterst kompetent person, så behöver du inte bry dig om att anställa ytterligare. Du kan bara kopiera den här personen. Och hela utbildningssystemet kan man tänka sig kollapsa. Det finns ju ingen mening med att vara en individuellt ska få en utbildning när man kan nöja sig med att utbilda en person och sen kan man kopiera den personen till utföra den här arbetsuppgiften. Så att Robin Hanson, han skisserar ett samhälle där man dessutom hamnar på den malthusianska gränsen till överlevnaden då, att befolkningen kommer att växa till en nivå där var och en lever precis på svältgräns, alltså inte bokstavligen att man behöver näringsämnen då, för det behöver ju inte datafilen, men däremot elektricitet för att kunna köras på dator och så vidare. Men så svar på frågan är att alla kommer att lösa upp och jättemånga kopior. Så ser det ut i Robin Hansons scenario. Jag ser inte riktigt vad som skulle hindra detta. Å andra sidan står det här i bjärt kontrast då mot vad en sån som Ray Kurzweil säger. Och troligtvis, så jag vet inte vad Hannes säger. Jag tänkte att vi släpper in Hannes, så dessutom måste gå om 3 minuter. Så att du får säga det du vill kring detta och sen kommer vi tacka dig. Jag skulle bara vilja tacka frågeställaren för att du tog diskussionen från varför till hur. Alltid trevligt. Okej, jag accepterar premisserna. Låt oss nu diskutera vad händer. För det är en mycket intressant diskussion. Jag tror att det scenariot vi beskriver, som ju naturligtvis är synnerligen hypotetiskt, skulle ju motsvara någon typ av intelligensexplosion. Om vi plötsligt kunde ha väldigt många fler mänskliga hjärnor i arbete för att lösa våra problem. Och förhoppningsvis skulle detta vara till allas vårt gang. Och ju fler personer som förmås att delta i detta och med så skilda bakgrunder och perspektiv som möjligt som sätts in, desto större resiliens och mångfald skapar vi ett sådant system. Och det vet vi ju inte minst från ekosystemforskningen är en väldigt, väldigt värdefull variabel. Så mitt perspektiv skulle förstås vara att försöka maximera mångfalden i ett sådant här system. Nu får jag tacka för mig, hemskt ledsen. Jag ska springa vidare på en singularity-aktivitet här om 20 minuter. Sen. Jag har ingen kompetens. Tack för att du kom med. Tack för att du kom. Vi fortsätter en stund. Gustav, tar du nästa publikfråga kanske? Ja, jag ska se. Det var han där han sitter med den damen som frågar för att jag. Du. Är det jag? Mm. Jag har en väldigt kort fråga bara. För att utveckla artificiell intelligens måste man så att säga experimentera på hjärnan på ett eller annat sätt. Vilka ska man välja ut för att göra de här experimenten och hur ska man få dem att göra ett informerat tillstånd för det? Och vad gör vi med alla de som redan är utsatta för detta och på de experiment som just nu pågår för att få fram den här hjärnan som ska komma ungefär 2030? Det är ett ganska närliggande etiskt problem som ingen verkar ta i. Nej, men det är inte. Nej, men det är fel. Alltså, utvecklingen av artificiell intelligens förutsätter inte experimenterande på mänskliga hjärnor. Det finns många vägar framåt och de flesta av dem inbegriper inte något sånt. Om vi tar totan bakom modellen så är det ju hälften. Vi har en talarlista här så jag måste följa den tyvärr. Det är massa som vill ställa frågor. Så. Ja. Tack, jag heter Tommy Gästasete. Jag har besökt 87 länder för främjande demokratin och min fråga har att göra faktiskt med det. Vi är 7,3 miljarder människor som bor idag på denna planet och vi blir flera. Jag kollade lite tidigare innan jag ställde frågan. Antalet bara växer hela tiden, som ni alla vet. Samtidigt som vi talar om vetenskaplig utveckling. Vetenskapen går framåt, fler och fler sjukdomar hittar man botemedel, pandemi och hela den biten. Hur hänger det ihop? Det finns ett land faktiskt som har försökt ge lite svar, det är Kina när de körde med One Child Policy. Det nämndes inte så mycket här, men i jämförelse med Kina, kan vi ta någon lärdom utifrån det? Jag tänkte också på det som Christer nämnde tidigare, att det finns en del människor som på grund av sin tro eller sitt sätt att tro på en sak massmördar människor, som terrorister och alla andra, Daesh och allt vad de heter. Och med tanke på ja, det var den frågan angående befolkningstillväxten och vetenskaplig utveckling. Om vi kan ta en one child policy tankesätt som Kina har och främja det i andra länder. Jag tänkte på återigen fråga nummer 2, det har att göra med det som Christer sa.
det är fler och fler krav att vi i väst ska ge fler och fler bistånd till olika länder där befolkningstillväxten går hur mycket upp som helst. Skulle det kunna vara någonting i framtiden som nummer två då, att vi främjar, för att du vet, mer bistånd kräver fler resurser. Fler resurser kräver att vi tar mer från jorden. Skulle det kunna vara så att One Child Policy kan ha som öronmärkt bistånd i framtiden? Okej, så efter frågan handlar om hur vi ska i det här fallet hantera befolkningstillväxten, och då om vi kan ha en One Child Policy, det är någonting som kan spridas. Den kinesiska ettbarnspolitiken har haft förskräckliga konsekvenser. Det tror jag inte alls är en väg framåt. Däremot så visar ju utvecklingsforskningen på att när man får upp utbildningsnivån i ett land, så, och speciellt att flickor och kvinnor får samma tillgång till utbildning som männen, så går barnafödandet ner dramatiskt. Och i de flesta västländer idag så har vi ju ett barnafödande som ligger under status quo-nivån. Så här finns liksom inte ens problemet. Okej, det var långt här bak som håller upp handen. Ja. Kristoffer, jag är vetenskapsjournalist. Jag har två korta frågor också. Vi pratar om ganska drastiska saker här när vi snackar om att man ska ladda upp sig digitalt och så vidare. Så min första fråga är, är det här en demokratisk fråga? Vem ska få vara med och säga någonting om ifall det här ska bli en möjlighet? För när det väl är en möjlighet kanske vi inte kan välja längre. Idag är man ett socialt UFO, man inte har en mobiltelefon. Ja. Hur ska det bli det här? En demokratisk fråga, ett. Den andra frågan är, vi pratar om att det handlar väldigt mycket om timing här. Kommer rätt kunskap att komma i rätt ordning när vi är mogna för det här? Vi har också den här dual use-debatten om att beroende på vem som får del av de här forskningskunskaperna så kan vi få väldigt olika resultat. Och då kanske det inte bara handlar om vad vi ska forska på, utan också hur och till vem vi ska sprida den här kunskapen. Ett, är det här en demokratisk fråga om vi ska då ladda upp oss eller inte? Två, måste vi hantera det här på ett sätt där vi liksom väljer vem som ska få del av forskningskunskap? Ja, jag tror ju att det överhuvudtaget är väldigt, väldigt svårt att stoppa spridningen av kunskap. Vi får nog räkna med att vi lever i den typ av informationssamhälle med internet idag. Att den kunskap vi skapar, den kommer också att spridas. Väldigt svårt att göra på något annat sätt. Sen tycker jag absolut att det här är frågor för demokratin. Och liksom uppladdning är ett extremt exempel. Men det finns andra frågor som har med kognitiv enhancement och liknande att göra. Där jag ser, alltså, man kan ju inta positionen att det här är en fråga för den enskilde. Det ska vara upp till mig. Jag har exklusiv äganderätt till min egen kropp och min egen hjärna, så jag skulle få lov att boosta dem hur jag vill. Det är ju ett synsätt, men jag tycker det är problematiskt. Därför att det här påverkar ju även samhället omkring mig. Och i ett samhälle där, låt oss säga, 75% av alla föräldrar boostar sina barn med genetisk manipulation så att de ska få högre intelligens. Och så kanske jag står inför att bli förälder, och då är frågan, vad ska jag göra? Jag kanske vill ha ett normalt, vanligt, mänskligt barn och inte ett sånt här genetiskt boostat superbarn. Men kan jag verkligen ta på mig detta att avstå från att ge barnet en sån enhancement? Om jag vet att konsekvensen kommer att bli att det här, visserligen med våra mått helt normala barn då, kommer jämfört med sina klasskamrater och så, och framstå som förståndshandikappad. Alltså vi kan väldigt lätt hamna i scenarios där den enskilde av kapprustningsproblematiksliknande skäl kommer att tvingas med i en utveckling som de inte själva har valt. Och just därför så menar jag, eftersom alla får vara med och bära konsekvenserna av teknikutvecklingen, så kan vi inte låta teknikutvecklingen vara enbart en fråga för någon liten elit någonstans. Jag skulle vilja veta vad ni två tycker om den här idén med cognitive enhancement. Alltså, det är väl rimligt att tro att vi kommer att kunna ta vissa preparat som helt enkelt förstärker vår intelligens utan att det har några negativa effekter fysiskt.
alltså någon form av droger, ofarliga droger. Så bör vi göra det, eller ser ni det som ett etiskt problem? Jag är faktiskt lite osäker på hur effektiva de här kommer bli. Men om vi antar att de kommer vara så effektiva som vissa hävdar att de ska kunna. Jag tror att det blir väldigt konstigt att på kollektiv nivå förbjuda de här sakerna för att det skulle innebära att vissa skulle känna ett socialt tryck att nå de här sakerna. Alltså, jag kan tänka mig att det är en bra idé att förbjuda om det handlar om att du ska skaffa dig bara en positionell nytta. Alltså en nytta som är bara bra i förhållande till alla andra. Så antar till exempel att vara lång. Det är bra att vara lång om man är man. Det korrelerar positivt med lön och massa andra saker. Men det är klart att det är bara... Är det inte bra att vara lång om man är kvinna, menar du? Inte lika bra. Det finns ett tak på när det ska inte vara bra. Alltså ur lön. Men... Okej. Vad tänker du på? Jo, men då är det klart att det är ingen nytt. Om alla blir 10 minuter längre, då är det ingen som har blivit... Nej. Ja, och då kan det vara bra... Då kan det vara en bra idé att säga att det här är kanske... Det här skippar vi liksom. Men det är det som är... Men intelligens tycker jag är annorlunda. Därför att när det handlar om intelligens, då är det dels en positionell nytta. Det är bättre att vara smartare än andra. Men det är också, menar jag, bra att vara smart i sig själv. Man förstår saker som man inte förstod tidigare. Man klarar av att lösa problem. Så man får det korrelerat med bättre hälsa och så vidare. Så att det finns massa inneboende fördelar med att vara mer intelligent. Och där skulle vi till exempel, vi skulle ju aldrig säga, ja, men anta att vi gick tillbaka i tiden och så sitter vi och diskuterar om vi ska ge det här hälsorådet till gravida mödrar att inte dricka alkohol. Och då skulle man kunna säga, nej men det kan vi inte göra, för det här kommer liksom sätta press på kvinnor som dricker alkohol då att följa det här, för annars kommer deras barn att vara mycket sämre än de andra i klassen. Tidigare har det varit en majoritet att de flesta barnen är lite hjärnskadade på grund av alkoholen. Men det här kommer att etablera en ny norm. Där ingen är hjärnskadad, då kommer de här hjärnskadade barnen hamna efter. Alltså, nej. Ann-Sofie vill jag höra också. Bara. Nej, jag vet inte. Jag tycker det är så svåra frågor. Så det gäller att kolla om konsekvenserna av de där enhancement, om det finns... problem som kan komma i framtiden som man inte har förutsatt, det är ju mest det jag är orolig för. Och sen är ju, om det har effekter på andra som är positiva eller negativa, då måste man ta hänsyn till det. Jag tycker Karim har en bra poäng här i frågan om kognitiva kapprustningar. Men jag tycker ändå att det här är värt att stanna upp och tänka efter inför. Du framställer det som att intelligens då skulle vara faktiskt vägen till lycka och välgång på alla möjliga sätt. Och det är ju inte säkert att det korrelerar idag positivt med hälsa. Men om vi går utanför de ramar som gäller idag för mänsklig intelligens. Vi vet inte det. Om vi kollektivt höjer vår intelligens. Då kanske vi ökar vår förmåga att göra bra saker. Men vi ökar också vår förmåga att göra dåliga saker. Så att det kan hända att en höjning av intelligensnivån på populationsnivå. Utan att den samtidigt följs av en höjning av den moraliska nivån, den moraliska kompetensen på populationsnivå. Kanske skulle vara jättefarligt, jag vet inte. Också, det är väl alltid problem när man får att vi tar tankexperimentet. Här var det piller som inte har några sidoeffekter. Ja. Och det är det som gör att du kan jämföra med att inte dricka då alkohol när man är gravid. Men nu vet vi att de flesta piller har sidoeffekter, så snarare trycket som kommer hända då, det är det att man kanske måste ta dubbla lite med sin barns hälsa för att de ska bli lika smarta som alla andra. Och det är kanske det mer du oroar dig för. Ja. Då ska vi nästa. Där, damen som har en penna i handen. Jo, jag tycker att det är mycket spekulationer här och ganska lite konkret om hur man faktiskt ska gå framåt. Och en fråga, ett reellt existentiellt hot som det arbetas väldigt mycket med, som ni har berört pyttelite, är ju existensen av kärnvapen. Och det här är kanske den frågan som faktiskt har arbetats mest aktivt med. Så jag undrar helt enkelt, i vilka avseenden är det internationella atomenergiorganet IAEA faktiskt en förebild? Vad kan man ta ifrån det arbetet och tillämpa på andra fall? Och
och vad kanske inte är relevant. För till exempel det exemplet som vi fick höra om bioteknik, och ifall det blir väldigt lätt att framställa saker så kanske vi blir tvungna att göra en så pass omfattande övervakning. Då kan vi inte ha en inspektör som går och kollar varenda kök. Så då faller exemplet IAEA lite utanför. Men vad kan vi lära oss av arbetet att begränsa kärnvapenspridningen, som ändå har varit relativt på vissa sätt framgångsrikt ändå? Solle, vad kan vi lära oss av den här begränsningen av kärnvapenspridningen som IAEA har gjort? Kan vi lära oss av det och använda det för att hantera de risker du pratar om? Jag tror att, jag menar, det som IAEA har gjort är ju mycket gott. Men om man backar historien här lite grann och tänker på, vi backar till 1940 innan vi hade utvecklat kärnvapen. Vi stod inför utvecklingen då, det var inte många som kände till det här, men de ledande fysikerna visste om det då. De stod inför utvecklandet av det allra första massförstörelsevapnet. Och sen visade det sig att det här massförstörelsevapnet, det här var ingenting som man kunde förutse, att detta hade egenskapen att det faktiskt gick att begränsa spridningen av det. Så att det ännu 70 år efter tillkomsten så är det den exklusiva egendomen hos kanske ett tiotal stater i världen. Och det är väldigt få teknologier som har den här egenskapen. Och det hänger på att det finns vissa kritiska moment i utveckling av kärnvapen. Ta fram bränsle till dem som kräver speciella storindustriella processer. Som små aktörer helt enkelt inte har resurser till och klarar av. Men det här är en väldigt speciell egenskap hos kärnvapen. Jag säger att vi hade en enorm tur att det allra första massförstörelsevapnet hade den här egenskapen. Och vi kan inte räkna med att ha samma tur nästa gång. Och därför så kommer det inte att räcka med ett IAEA på syntetisk virusområdet. I alla fall inte precis enligt den hantering som vi har sett idag. Utan det måste till nya reglermekanismer. Jag kan inte säga konstruktivt hur vi ska lösa det här, men det kommer att vara mycket svårare problem än vad hanteringen av kärnvapenspridning har varit. Jag frågar även kort, alltså, tror ni att det finns en risk för, om man nu börjar utveckla till exempel artificiell intelligens, att vi har något extremt framgångsrikt företag som verkligen gör detta och det blir allmänt känt att de bygger i någon fabrik någonstans. Tror ni att det kommer att finnas en risk för att det uppstår terrorgrupper som liksom åker dit för att spränga fabrikerna för att de är rädda för, ungefär som i den här tv-serien om tungt vattentillverkningen i Norge under andra världskriget. Alltså den typen av problem, tror ni det kommer uppstå från motståndarsidan så att säga? Ja, det är högst tänkbart. Mm. Ja, jag bara... Ja, då har jag där precis du där i hörnet. Jag vill tacka för det här, men jag blir lite skrämd när jag hör Christer prata om destruktiva memer och personifieringen av en sådan destruktiv mem satt precis bredvid honom för några minuter sedan. Och sen hur man ser den spridas på scen till Olle. Och då pratar jag förstås om uppladdningen av våra medvetanden och att vi ska överge våra köttsäckar, tror jag det var. Och det skulle ju vara det ultimata sveket mot våra förfäder och våra gener. För om vi överger våra kroppar, då betyder det att vi blir lurade att överge våra gener. Och då frågar jag de andra i panelen, står ni bakom det här? Nej, men mina gener har överhuvudtaget inget medvetande, så de är inte moraliska aktörer. Det går inte att svika någon som inte är en moralisk agent. Nej, men alltså för det första så jag skulle inte göra det här. Jag skulle inte rekommendera någon annan att ladda upp sig själv. Därför att, jag vet inte riktigt. Ja, det är, för mig är det inte så viktigt att det existerar en datafil någonstans som har samma liksom humor som jag. Utan det viktiga är att jag är med och får dra skämten. Och om en digital kopia får dra mina skämt, det är liksom, ja, det, för mig spelar inte så stor roll. Så. Men jag menar, om vi nu är inne i den här världen och spekulerar om möjligheten att skapa sin miljö, så finns det ju ingenting som förhindrar någon att ha med generna i simulationen.
Jag menar, om vi återskapar varenda nervcell och varenda gliacell och varenda synaps, så varför inte generna? Det är väl bara att köra på. Eller? Men inte generna, det är bara en simulering av generna. Ja, men det är samma sak. Generna är information. Ja. Ja, men det är kanske den fysiska representationen. Ja, men varför skulle man bry sig om det? Ja, det så länge man återskapar varje ATCG-par är det väl, så, ja, så blir det ju en komplett 100% i simulering. Det är väl det du menar, eller hur? Ja. Så var det ett svar på din fråga, eller vill du? Jag tycker att det som är viktigt och värdefullt, det är våra gener. Och att de ska överleva är det viktiga. Vi delar gener här. Nästan 99, eller mer än 99% av gener, alla här inne på hela jorden, människor. Vi delar gener med andra organismer, i princip alla på jorden. Och att vi då ska på något sätt överge dessa och sen så ska vi leva vidare som information, då tror jag att vi har blivit lurade. Jag tror att vi har blivit lurade av en mening. Jag tror det är definitionen. Okej, vi ska gå vidare, för tiden börjar ta slut och vi har två frågor till, så att, jag vill ge dem chansen. Ja, apropå att tiden börjar ta slut. Min fråga handlar just om det. Och jag tycker jag har saknat i debatten. Finns det vilken tidshorisont ska man analysera de här problemen? Vi talar om att jag ska teleportera mitt proxy-jag. Det ligger ju fan flera tusen år i framtiden. Samtidigt som vi pratar om att kunna rädda de problem som dyker upp i nästa decennium. Vilket tidsperspektiv bör vi ha när vi diskuterar de här ödesmättade frågorna? Jag tror inte det. Jag ser det som en fullt möjlig realitet att vi skulle ha uppladdning 2050. Men det kan jag försäkra dig. Ja, men vad vet du? Ja. Sen finns det ju många olika tidsperspektiv och alla är viktiga. Jag tror att vi i dagens samhälle har lite för mycket av kvartalskapitalism där vi optimerar på väldigt, väldigt korta perspektiv, och jag skulle vilja allmänt se en förlängning av de här tidsperspektiven. Men samtidigt så får ju inte det urarta på ett sådant sätt att vi genom att ha någon vision om vad som skulle inträffa om 200 år från idag eller någonting, skulle tillåta något ofattbart spädbarnslidande eller någonting idag. Det är alltid en avvägning, men jag tror att om vi rörde oss lite grann i riktning mot större långsiktighet än vad vi har idag, så tror jag att det skulle vara bra. Men jag gissar att det här är en reaktion som du ofta träffar när du diskuterar de här frågorna, att prata om det här, man ska kunna ladda upp sig, men det låter ju som science fiction. Det är science fiction. Ja, det är men du menar att vi har tillräckligt kunskap nu för att veta att det är någonting vi måste fundera över? Alltså, vi har tillräcklig kunskap nu för att bedömningen att det här är ett plausibelt framtidsscenario ska vara riktig. Sen kanske det visar sig att det finns stötestenar, som oförutsedda stötestenar, som gör att det här inte realiseras. Visst? Ja, vi ska ta sista frågan. Det är mannen i rött. Röd. Jag ska ner lite mer på jorden med forskning och ansvar. Och det är ju faktiskt så, och GMO-frågan, det är faktiskt så att GMO-forskningen var inte det som stoppades. Det som stoppades var ju försäljningen av GMO. GMO-forskningen fortsatte ju överallt. Jag tror inte att förbud i sådana här frågor, det räcker inte jättebra. Vi har ju någon Nordkorea, vi har pratat kärnvapen så, som ett exempel. Det finns väldigt många sätt att ta sig runt det här. Så forskningen fortsätter i alla fall. Och det är både kommersiell och militärt, och lägger man ihop militär och kommersiell forskning är det bra mycket större än det vi kallar för grundforskning. Bra mycket större. Det gäller även Sverige. Där VR är en stor aktör, visst. Men den kan ju inte jämföras med som JAS-forskning och annan militär forskning som är väldigt bra i Sverige. Och vi har väl, så att säga, haft stor nytta av den. För att militär forskning är ju av definition alltid nyttig. Den gäller ju nationen, det är ju försvar, och det är väldigt viktiga frågor. Så hur ser ni på relationen och på ansvaret mellan den del av forskningen som du diskuterar och den, så att säga, mycket, mycket större del av forskningen som pågår runt omkring och ganska utan insyn och med kanske helt andra ideal också, den militära och den kommersiella forskningen, som ju är det som egentligen definierar våra liv och vad som kommer ut på marknaden? Jag menar ju inte att exkludera den delen av forskningen. Utan det är ju väldigt viktiga frågor du ställer här, och vi måste ställa
det militärindustriella komplexet under demokratisk kontroll. Annars finns ju den här tendensen att det rullar på sig själv, och som jag, det här exemplet med autonoma militärrobotar som jag drog, så ser det ju ut att barka åt helvete om vi inte reglerar det. Så att vi får nog ändå försöka göra det. Du säger att om vi inte får med alla på båten då, om Nordkorea går åt ett annat håll, så är det ju ändå så att det är bättre att vi stoppar det i hela världen minus Nordkorea än att vi går fram så snabbt vi kan i hela världen. För då kanske vi i alla fall uppskjuter tidpunkten när det här domedagsvapnet kommer. Och så har vi lite mer tid på oss att klara av det. Men du, den bild du målar upp är ju, jag har inget att invända mot verklighetsbeskrivningen egentligen, och jag håller med om att situationen är bekymmersam. Men vi måste ändå försöka ta tag i den på demokratiska vägar. Tack Olle och ni andra. Nu är det så att diskussionen kan fortsätta där ute. Det finns någonting att dricka och något litet att äta, tror jag. Och ni är hemskt välkomna att komma ut och fortsätta ställa frågor till den här panelen där ute. Tack för att ni kom.